Hej och varmt välkommen till Kaffe, Skog och Sex, serien där vi pratar om sex ur ett västerbottniskt perspektiv. Linda heter jag och jag är en del av Nordic Sex Crafts. I det här första avsnittet så kommer vi att prata om anatomi. Hur är det vi ser ut på insidan egentligen och vad gör man om man stött på de här kroppsdelarna? Så vi börjar direkt med fittan. Och fittan, eller vulvan som är väl det mer korrekta namnet för det man ser på utsidan. Men fittan använder jag för att det är ett bättre samlingsord för både fittan och vaginan som är insidan. Så vi har använt fittan. Men i vart fall, vid upphetsning så fylls fittan med blod och det kan kännas varmt och pulserande eller lite pirrigt. Ytterst på fittan så har vi de yttre läpparna. Innanför där så sitter, och här kanske inte är så svårgissat, men de inre läpparna. Innanför det så har vi sliöppningen och urinröret. Nedanför där så har vi mellangården och analöppningen. Högst upp så har vi klitorisollonet som är dolt oftast av klittmyssan eller klitorishuvud. Ovanför det så har vi det som inte riktigt syns så mycket, men för att det kanske inte fick riktigt plats när jag skulle måla. Men i vart fall så här ovanför så har vi Venusberget och det som ben eller där som man har oftast lite hår ovanför allt det här. Klitoris är ju inte riktigt bara så här liten som man, det man ser som med blotta ögat, utan den är själva verket betydligt mycket större. En riktig klitoris är ungefär mellan 7-13 cm stor och gå ut i de yttre läpparna. Så om jag skulle rita upp det skulle se ut ungefär så här. Då har vi skänklarna som går ner kallas de. Och så har vi benen här. Sen har vi något som kallas för klyftorna som sitter här. Och nu kanske det här varit lite kladdigt, men vänta så ska jag få se hur den ser ut på riktigt. Ja, men om man då har sett det här, då kan man ju tänka att ja, men om klitoris är så där stort och det är dessutom fittans främsta njutningsorgan och den är egentligen mest till för att känna njutning, då förstår man att det är ganska mycket på hela fittan som man kan röra för att det ska kännas bra. Så om vi börjar med att tänka oss hur en fitta ser ut på en person så är det ju kanske inte den lika öppen som det här, utan oftast ligger ju läppar som emot varandra lite mer innan personen är jätteupphetsad. Så om man börjar med att ta på läppar, då kommer ju åt då de här skänklarna och klyftorna. Men hur gör man det då? Ja, antingen så kan man dela på fingrar och gå ut på det här viset så man tar som bägge läppar samtidigt. Eller så tar man en åt gången med fingrar, antingen med ett finger eller två fingrar. Eller att man gör som cirkelrörelser, både på läpparna en och en, eller som alltihop på en och samma gång. Så att man liksom rör om med ordentligt. Såklart med den person man är med tillåtelse att det ska vara antingen fort eller hårt eller långsamt eller lätt. Jag kan dock tipsa om att börja lite lugnare, att du inte börjar så hårt, att du inte tar tag och så rör det om som att du försöker gnugga bort allt. Utan att du börjar som försiktigt och långsamt så att personen hinner känna efter vad det är den verkligen vill ha. Det kan även vara lite kittligt om man tar tag för hårt eller om man tar tag för löst. Så att det gäller att hitta den här fina balansen mellan för hårt och för löst. Då kan du gärna fråga personen som det är vid. I vart fall, det här med att göra cirklar eller gå upp och ner eller att man far med fingrarna i sidled, det kommer ju märka att det är som ett tema för hur man rör i kön. För det är som samma när du har jobbat in så att personen är riktigt upphetsad, så att du kom till de inre läpparna och till öppningen, att du kan göra samma där. Antingen i sidled, upp och ner eller i cirklar. Men klitoris däremot, den har fyra sätt som man kan ta på för att det ska kännas bra. Och det är ju dels då upp och ner, i sidled och cirklar. Men du kan även göra en liten trummande rörelse.
Antingen med två fingrar, ett fingrar eller flera fingrar, beroende på vad person tycker om. Det här kan du göra antingen ganska hårt eller löst, ganska fort eller långsamt. Beroende då, som sagt, på vad person tycker om. Sen så när man är med en person med fitta så kan man ju komma ihåg att person bakom fittan kan ju också tycka att uppmärksamhet är ganska trevligt. Så glöm då för allt i världen inte bort resten av kroppen. Ja, men rebena, innerlåra, fötterna, handlederna, halsen, ja, allt det där. Som en liten sista kuriosa om fittan, så ordet fitta, det är ett väldigt gammalt ord och det betyder våtsträngsmark. Sen har vi då kuken som, precis som fittan, sväll och fylls med blod vid upphetsning. Man ska dock komma ihåg att en hård kuk inte betyder samtycke, och det betyder definitivt inte alltid att personen är upphetsen, utan man gissar sig till tillfälle och vad personen själv säger. Men om vi går till anatomin och börjar högst upp, så har vi urinröra här uppe, ollonet här, strängen, sömmen eller frenulum, kärt barn har många namn, har vi här. Skaftet här, pungen här, mellangården här och analen här. Hur rör man i en kuk då? Ja, om jag har någon gång sett någon form av erotisk illustrering av hur man rör i en kuk, så har jag säkert sett någon som har tagit tag i skaftet och dragit upp och ner. Och det går absolut att göra. Men vill man testa något mer så kan man också införa ett litet vridmoment, i handleden när du far upp och ner. Och nu menar jag inte att du ska dra vri hur hårt som helst, som du ska öppna en burk, utan lite försiktigt ett vridmoment upp och ner. Och kan man, så kan man även använda bägge händerna och vrida försiktigt åt olika håll. Sen har vi ollonet och urinröret, som kan tycka att det kan kännas skönt med en stor handflata kanske. Eller en blöt tunga eller ett litet finger som far runt så här. Sen har vi strängen som kan tycka att det kan kännas skönt att med ett finger eller en tunga upp och ner. I sidled eller små cirklar. Med varierande hastighet och tryck. Går vi ner här så har vi pungen. Som du ändå kanske ska vara lite försiktig med. Och hör det för vad personen tycker om. För att den är ju lite känslig med att testiklarna sitter på insidan. Men den kan tycka om att bli lite kittlad. Att den blir försiktigt masserad. Att du kan ta huden som är här och gnida den mot varandra. Och det är lite samma som man kan tänka om personen har en förhud. Att den går att dra upp över ollonet och gnida huden mot sig själv. Sen har vi även mellangården som kan tycka att det är skönt att bli masserad eller i alla fall berörd. Lite kuriosa om kuken, eller ordet kuk, är att det är också ett väldigt gammalt namn. Och det betyder utväxt på träd. Hennes ska avsluta för att säga att kynden med som ansikten. Allihopen ser olika ut. Och att vara unik är det som är det normala. Om ditt kön inte ser ut som jag har ritat, antingen att kuken dina krokig eller böjat något håll, att fittläppar dina häng på olika nivåer, eller att de inre läpparna har varit att ta lite större plats, och att huvan kanske visar upp sig lite mer, eller att pungkulen din häng på olika nivåer, eller att ollonet kikar uppåt lite extra. Det är helt normalt, och det är det vi ska fira, att vi allihopa ser så olika ut och känner njutning på så olika vis, och att vi alltid kan lära oss något nytt om varandra. Sist men inte minst, fråga alltid varann och kolla in hur det känns när man rör i någon annan. Fråga om hastigheten känns bra, om den vill ha lite hårdare tryck eller lättare tryck. Om den teknik du använder känns bra, om du ska vara mer i sidled istället för cirklar, eller ja. Vad som känns bra, helt enkelt, kommunicera med varandra. Jag lovar att den andra parten inte bits, om du inte har bett om det. Och använd smorsel. Det var allt för mig den här gången. Jag hoppas att du tycker att det här avsnittet har varit roligt och lite informativt. Om du tyckte det, så tryck gärna på gilla-knappen här nere. Följ oss här på YouTube och på Instagram Nordic Sex Crafts. Lämna en kommentar, så syns vi kanske nästa gång. Tills dess, ha ni.